Styrkan med länkade strukturerade data är att man kan ta fram exakt det man behöver. Man kan göra betydligt mer detaljerade sökningar än på Wikipedia. Wikipedia har visserligen ett kategorisystem. Det finns till exempel en kategori för svenska författare, en annan för kvinnor, en annan för personer gravsatta på Kvibergs kyrkogård i Göteborg, och en annan för människor födda år 1920. Men om man vill hitta till exempel alla kvinnliga svenska författare födda på 1900-talet som är begravda på Kvibergs kyrkogård så är det inte enkelt att göra enbart med Wikipedias kategorisystem. Det är däremot möjligt med Wikidata. Vi har tidigare undersökt hur data är strukturerad på Wikidata och vi känner till begrepp som objekt, egenskap och värde. Det är bra om man känner sig bekväm med dem för att följa denna presentationen. För att ställa frågor till Wikidata använder vi oss av språket Sparkle. Det är ett semantiskt språk som används med databaser som är baserade på tripletter, till exempel Wikidata. Det finns andra databaser som använder sig av Sparkle. Det är inte något som är uppfunnet specifikt för Wikidata. Detta gör det enkelt för forskare eller informationsvetare som har erfarenhet av andra länkade databaser att hoppa rakt in. Om man är programmerare eller webbutvecklare så kan man anropa Wikidata direkt för att hämta den data man vill, till exempel för att använda det i sin app eller webbplats. Men vi behöver inte lära oss programmera. Det finns ett fantastiskt gränssnitt där vi kan testa Sparkle och se direkt hur det fungerar. Länken finns här i vänsterkolumnen på Wikidata eller så kan man skriva in den här adressen i sin webbläsare, query.wikidata.org. Jaha, ett fint stort tomt fönster. Vi skriver in vår query här i övre delen och får resultat här nere. Då hoppar vi rakt in och börjar skriva. Ponera att jag vill hitta alla folkbibliotek på Wikidata. Folkbibliotek har ett eget objekt med en identifierare. Jag vill alltså hitta alla objekt där egenskapen Instans av har värdet Folkbibliotek. Instans av förresten betyder helt enkelt är ett. Det är Wikidatas allra viktigaste egenskap eftersom den definierar helt enkelt vad det här objektet är för något. Egenskapens ID är P31 och om man redigerat lite och om man kört lite sökningar så lär man sig det jättesnabbt. P31 Instans utav Den första raden lyder Select Item where. Det betyder Ge mig, Select, Alla objekt, Item som uppfyller ett visst kriterie. Och kriteriet som måste uppfyllas skrivs inom krullparentes. Jag vill att objektet ska ha egenskapen P31 instans utav med värdet Folkbibliotek. Jag stänger parentesen och klickar på den här knappen med en triangel på för att exekvera min Query. Det gick bra. Jag har över 40 000 resultat. Det finns minst 40 000 folkbibliotek på Wikidata, Det är ibland Israels nationalbibliotek. Och jag ser att objektet, mycket korrekt, är en instans utav folkbibliotek. Min första query funkar bra, men resultatlistan lämnar mycket att önska. Den visar ju bara objektens ID-nummer, vilket inte är praktiskt. Jag vill också se deras namn eller etiketter. Så här gör jag. Jag lägger till följande kodrad samt lägger till item label högst upp. Det betyder att jag vill se både objektets ID-nummer och etikett. Vad den här raden gör är att den anropar en tjänst som hämtar etiketter från Wikidata. Om jag lägger till label till någon av mina variabler, i detta fall item, så kommer dess etikett att hämtas. Den här delen specificerar vilken etikett som ska hämtas. I första hand ska språket väljas automatiskt utifrån gränssnittets språk och om den inte finns så ska engelska användas. Jag vill hämta svenska etiketter om det är möjligt. Därför lägger jag till svenska här. Det tar lite tid att hämta 40 000 etiketter, men nu är de här Query-verktyget har faktiskt en smidig autokompletteringsfunktion som gör att jag inte behöver skriva in objektets Q-nummer själv. Om jag trycker på Ctrl och mellanslag så kan jag söka på rätt objekt. Det funkar även för egenskaper och tjänster som etikettjänsten vi precis använt. Vi fortsätter bygga på vår lilla query. Jag vill lägga till ett kriterie till min sökning. Jag vill se alla folkbibliotek som ligger i Sverige. Det är bara att lägga till det här kriteriet under det första. Ge mig alla objekt med egenskapen P17, det vill säga land, som har värdet Sverige, det vill säga Q34. En del av etiketterna är fortfarande på engelska. Anledningen är att i min språkkedja så ligger automatiskt språk före svenska. Och eftersom mitt gränssnitt är på engelska så väljs det automatiskt. Så jag flyttar svenska längst fram. Nu är alla etiketter på svenska. Nu när jag gjort mitt urval vill jag gärna se mer information om dessa objekt, till exempel i vilka kommuner de ligger. Jag vill alltså inte begränsa urvalet till en viss kommun, utan hämta den datan från alla objekt på resultatlistan. Jag börjar skriva på samma sätt. Ge mig alla objekt som har egenskapen administrativt område vilket är p131 och assigna dess värde till variabeln kommun. Slutligen lägger jag till högst upp att jag vill se den här variabeln eller närmare bestämt dess etikett. Det är inte alla folkbibliotek på Wikidata som har egenskapen administrativt område. Jag vill också se de som saknar det. Jag gör därför denna raden optionell. Det betyder hämta alla objekt oavsett om de har egenskapen administrativt område eller inte. Men om de har det så assignades värde till variabeln kommun. Vi har ett tusen resultat, folkbibliotek och deras kommuner. När man skriver en query kan man specificera att resultatlistan är sorterad enligt en viss kriterie. Jag vill ha den sorterat efter kommunnamn. Jag lägger till ”order by” efter mina kriterier och specificerar kommunnamn. Och det funkar jättebra. De bibliotek som saknar kommun på Wikidata hamnar högst upp och sedan har vi Ale, Alingsås och så vidare. Objekt på Wikidata kan ha koordinatangivelser. Så nu testar vi hur det är att hämta dem för att skapa en liten trevlig visualisering. Jag lägger till ett kriterie. Om objektet har egenskapen geografiska koordinater, inkludera den i resultatlistan. Det fungerar, men är ganska tråkigt. Vårt Query-verktyg har dock en smart funktion för att visa koordinaterna på en karta. Vi växlar alltså till kartvisningsläget. Nu renderas våra resultat på en karta och det är mycket lättare att skaffa sig en uppfattning om den geografiska spridningen. Om jag klickar på en punkt på kartan så ser jag själva objektet. När en query har vuxit sig stor är det lätt att glömma vad varje dess del gör. I query-gränssnittet går det att lägga till kommentarer. De börjar med tecknet «fyrkant». Allt som föregås av en fyrkant interpreteras inte av programvaran så vi kan lägga till våra egna kommentarer eller anteckningar. Objekt på Wikidata kan innehålla länkar till passande illustrationer på Wikimedia Commons, Wikimedia-projektens egna mediedatabas. Så vi kan också hämta bilder på svenska folkbibliotek. Jag vill hämta enbart objekt som har en bild. Egenskapen Bild heter p18. Jag kallar variabeln för image och lägger till den i selektraden. 59 resultat Genom att klicka på en bildlänk går jag direkt till bilden på Wikimedia Commons. Men det går även att visa bilderna direkt i Query-verktyget. Visningsläget, Image Grid, visar alla bilderna. Om jag nu växlar tillbaka till kartläget så kan jag även se bilderna i objektens små rutor. wikidata Wikidataobjekt kan vara kopplade till Wikipedia-artiklar. De kraftfulla sökmöjligheter som Wikidata erbjuder används ofta av Wikipedianer som kartlägger vilka ämnen som finns eller saknas på Wikipedia. Låt oss hitta alla folkbibliotek i Sverige som har Wikipedia artikel. Jag tar bort bildkriteriet, det är ej längre intressant. Och istället säger jag att jag vill ha variabeln artikel. Här definierar jag den variabeln. Det här är lite komplicerat men i grund och botten så säger jag Hämta alla artiklar på svenskspråkiga Wikipedia som handlar om ett av mina objekt i det här urvalet, det vill säga folkbibliotek i Sverige. Knappt 50 resultat. Vi kan även självklart göra tvärtom. Vi kan identifiera objekt som inte har någon Wikipedia-artikel. Så här gör jag för att förneka ett kriterie. Genom att omringa den här delen med filter not exists säger jag att uttryckligen exkludera de objekt som uppfyller kriteriet. I min resultatlista ska det inte finnas något objekt som uppfyller kriteriet om att ha en Wikipedia-artikel. Och det här är fullt rimligt. De flesta av Sveriges folkbibliotek är inte beskrivna på Wikipedia. Nu när vi har tagit fram folkbibliotek och deras kommuner kan vi fråga oss hur många bibliotek som finns i respektive kommun. Vi behöver inte räkna det manuellt utan vi kan be verktyget att göra det och visa oss det färdiga resultatet. Vi börjar med att fundera på vad det är jag vill se i min resultatlista. Jag vill se en lista över kommunnamn i ena kolumnen och en siffra, antalet bibliotek i andra kolumnen. Jag grupperar mina objekt efter kommunnamn. Sedan listar jag vad jag vill se, kommunnamn, och så vill jag räkna ihop objekt som tillhör samma kommun och visa summan som variabel Antal bibliotek. Jag kan även ordna listan så att kommunerna med flest bibliotek är högst upp. Dags att göra lite mer avancerade sökningar. Vi kommer att använda oss av flera variabler och flera sätt att filtrera och anpassa resultaten. Jag börjar med en ny sökning. Jag vill hitta alla människor som är begravda i Göteborgs kommun. Wikidata har egenskapen begravningsplats där man kan ange på vilken kyrkogård eller begravningsplats någon är begraven. Jag säger alltså att jag vill ha människor som har den här egenskapen med något värde. Mitt nästa kriterie gäller just för denna variabeln. Jag vill nämligen att själva begravningsplatsen har egenskapen administrativt område med värdet Göteborgs kommun. På detta sättet kan jag hitta alla människor som är begravda på en begravningsplats som ligger i Göteborg. Jag undrar nu vilka av dessa människor som inte är födda i Sverige. Jag kommer att titta på egenskapen födelseplats och dess land. Jag lägger till kravet att objektet ska ha egenskapen födelseplats. Jag börjar med att begränsa mitt urval till födelseorter som ligger i Sverige, det vill säga har egenskapen land med värdet Sverige. För att förneka det använder jag mig av konstruktionen filter not exists, som vi har sett tidigare. Jag vill alltså exkludera alla personer som har en födelseplats som ligger i Sverige. Jag kan även jämföra två variabler med varandra. Ponera att jag vill hitta alla som är begravda i Göteborgs kommun, som har samma Födelse och Dödsort. Jag tar bort det här filtret och istället lägger till variabeln Dödsplats. Jag vill se att den visas i resultatlistan. Slutligen lägger jag till ett annat filter. Visa mig enbart objekt där de här två variablerna har samma värde. Eftersom en av datatyperna på Wikidata är datum eller tidpunkt så kikar vi också lite snabbt på hur man kan jobba med dem. Ett typiskt exempel är människors födelse och dödsdatum. Vi bygger vidare på vår kyrkogårds -query för att ta reda på hur gamla de här människorna var när de dog. Vi börjar med att ta fram deras födelse respektive dödsdatum. I det här läget vet vi hur man gör detta. Men nu vill vi också att verktyget beräknar deras ålder. Det är denna raden som gör detta. Den fungerar så här. Extrahera året ur dödsdatumet. Extrahera året ur födelsedatumet. Och substrahera det ena året från det andra. Resultatet av matematiken assignas sedan till en ny variabel, ålder. Vi kan även sortera resultatlistan fallande efter ålder. Och nu ska vi se om vi kommer ihåg alla operationer som vi gjort för att komma fram till den här resultatlistan. Ge mig alla människor som har en födelseplats, som har en dödsplats, där födelseplatsen är densamma som dödsplatsen, som har ett födelsedatum, som har ett dödsdatum, som är begravda på en begravningsplats. Och begravningsplatsen ligger inom det administrativa området i Göteborgs kommun. Beräkna deras ålder när de dog och sortera listan efter ålder. Detta var en mycket kort introduktion till Sparkle. Det finns mycket kvar att lära sig men du borde nog ha en bra förståelse för hur de grundläggande funktionerna fungerar. Ett tips är att använda sig av exempelqueries queries i verktyget. Dels för att lära sig olika knep och funktioner, dels för att utforska den enorma bredden som Wikidata har. Bland de 89 miljoner objekt som idag finns på Wikidata finns katter, museer, och mycket, mycket mer.